Om du kör lite det här med hur ni ska få, alltså medlemmen, ni har ju en foto- och filmförening just nu. Ja, precis. Den startade vi upp i somras där. Mm. Så gjorde jag också. För att locka nya medlemmar, jag tror man måste satsa ändå rätt mycket när de är lite yngre kanske. Man börjar i högstadiet, för då har de låg- och mellanstadiet kanske där rätt mycket spotten, då är det här gruppen. Men sen i högstadiet så blir det ju att många slutar med att liksom dras åt sina olika intressen. Och kanske man redan ska börja där. Så man får in dem i alla fall under högstadiet och sen så att de kanske fortsätter med film även under gymnasiet och så vidare. Mm. Men tror du att det är bra, du har hört lite om det här skapande skolaprojektet. Tror du att det är bra att man börjar med film då redan? För vi, tanken är att de ska börja med kanske då animationsfilm då. Kanske även redan ettan, tvåan var det ju. Tror du att det är också så här, ju tidigare man börjar, ju mer man kommer i kontakt och får reda på att man förstår att man kan göra film. Det känns som att ungdomar inte alltid förstår att det är ganska enkelt att göra film. Nej, men det är ju enkelt. Och liksom, ju tidigare man börjar, desto lättare tror jag det att man håller fast vid det senare. Mm. Så definitivt, det tror jag är ett riktigt bra projekt att börja redan så tidigt med.